Idag ska jag visa ett sätt hur du kan få rosa hjärta. Det finns fler sätt, så gilla videon om du vill ha en till del. Del två. Gå in på Google och sök på pink emoji så kommer du få upp det där rosa hjärtat. Sen till exempel i Instastory om det är där du vill använda det. Ta upp din bild först som du ska dela. Och sen går du in här för att hämta bild från galleri och lägga ovanpå. Då tar du upp den där rosa hjärtat så att det ser ut så här. Sen skriver du en text då som du vill ha på din video eller din bild där i Instastory. Och så gör du extra många mellanslag och ser till att textens bakgrund är vit så att det kommer smälta in. Och sen så placerar du bara in den så att det ser äkta ut. Så ni ser där hur jag gjort. Det finns fler sätt att göra detta på, så gilla videon om du vill veta ett till sätt. Det här är någonting som jag verkligen vill tipsa om. Jag tror att många av er har missat detta. Det finns någonting som heter sömn eller läggdags inne i veckaklockan, alltså klockappen. Här kan du ställa in hur många timmar per natt som du vill sova, samt när du vill gå och lägga dig och när du vill vakna. Och jag har inställt en tid på min läggdags och då innebär det att min telefon stänger av notiser den tiden. Och det är väldigt, väldigt smidigt för att då blir det så här, nej, bra, ska inte röra min mobil, ingen stör mig. Det första tipset är att du kan bläddra mellan appar som du är uppe, bara genom att dra längst ner i kanten. Och det andra tipset, om du vill imponera på dina vänner med de här fina hjärtformade ikonerna, det är att gå in och följa mig på Instagram, det heter jen_emilia, så kan du hämta hem dem gratis. Och det tredje tipset är att du kan skicka emojis här på skärmen och du kan även göra det med de stora emojisarna. Och det blir väldigt roligt tycker jag. Glöm inte att följa mig för mer grymma iPhone-tips.